pratade jag om några lampor som vi hade hittat på Ikea. Men de var ju slutsålda och de skulle utgå. Så vi gav upp på det. Men igår så hittade vi några på Clas Ohlson som typ såg likadana ut. Så vi tänkte vi ska köra och köpa dem. Och sen så själva glödlamporna och det här typ smart systemet som finns ska vi köpa på Ikea. Här är den där som jag kollar på. Bara så här, svart här nere, vit sån här. Den är på extra pris nu också. Hur såg den? Nu ska vi in på nästa butik. Världens bästa butik. Världens bästa butik, Ikea. Var det kommer bilen? Det är från den här kollektionen trådfri som vi har tänkt. För då har man liksom en sån här styrbar typ fjärrkontroll. Som då funkar till alla lamporna. Hej! Hej, vad glad du var! Nu ska jag visa er lite bättre det vi köpte. Så på Clas Ohlson så köpte vi 2 stycken av de här lamporna. Det var typ såna här som fanns på Ikea. Som typ heter Faddo eller något sånt. Och de här såg nästan exakt likadana ut. Bara att de här fanns bara i en storlek. Så vi köpte 2 sådana här och de var liksom som den lilla lampan. Men jag tror det blir bra för att vi har inte så här. Jag tänkte jag ska sätta det på uppe på hyllan och den är inte så bred. Så jag tror det blir bra. Sen så köpte vi galgar när vi ändå var på Ikea för att vi har lite brist på det just nu. Och sen så har vi det här smartsystemet trådfri. Så vi köpte såna här RGB-lampor så att man kan ha lite olika färger. Och sen till det så köpte vi en sån här fjärrkontroll som fungerar med lamporna. Så nu så tänkte jag att jag ska installera det här i kontoret. För det är där vi har tänkt att vi ska ha dem. För det är så himla mörkt. Vi har bara liksom taklampan och den vill man inte ha tänd när man sitter där. För det blir så intensivt ljus. Kolla där. Siri ligger där. Hon är jättesöt. Ni ska få se henne. Titta. Så lång. Visar du magen? Åh, vad fin du blir när du tvättar dig. Jag har tänkt att jag ska sätta en lampa här i fönstret. För den där, det är ingen glödlampa i den. Så den bara står där för vi inte har någon annanstans att ställa den. Men där tänkte jag att vi ska ha en. Sen så tänkte jag att jag ska sätta den andra här uppe på den här hyllan tror jag. Jag tror det blir bra. Du vill inte in den till dig längre, tror jag. Nej. Balt. Wee. Men då behöver man inte alls utan wifi eller något då, eller? Nej. Varför en wifi-symbol? Ska jag på belysning? Röd. Testa sig på den nu då. Ja. Tänk om den täcker ljuset. Nej. Så det ser vitt ut oavsett. Kan du inte göra det? Det ska vara inte. Nej. Oh my god, vad nice. Jag vet inte riktigt om man behöver ha, alltså, man behöver väl ha lampan tänd för att det ska funka. Jag tror inte man kan starta det från denna, men den här funkar. Jag ska se, kan man ha den typ här? Ja, det kan man. Nice! Det är magnetisk. Ja, då var den. Vad smart! Så den är magnetisk, så man kan sätta den där på. Så hade man behövt mindre skruvar. Så man inte var så tjocka, för de är i vägen lite, men skitsamma.
Det är blå. Man ser inte så jättebra nu, för nu är det ljust ute, så jag tänker jag filmar här inne ikväll när det har mörknat, så får ni se riktigt. Men det känns som det var bra ljus i dem. För den som stod här uppe på hyllan, den liksom verkligen så hade lös upp i hela taket. Så jag tror, även fast det bara var två små lampor, så tror jag att det kommer att göra ganska stor skillnad. Och sen så är det väldigt nice att man så här kan byta färgerna lite. Jag har börjat spela ett nytt spel på Switchen. Stardew Valley. Jag köpte det här spelet för flera år sedan. Typ i samband med att vi köpte Switchen. Och det är, alltså det är fan länge sedan. Det var när vi bodde i ettan i Ljungby. Så det är ju typ 5 år sedan. Så köpte jag det här, Stardew Valley. För typ Sebbe sa att han hade hört talas om det. Och det var många som tyckte om det och så här. Och han sa att det kommer du nog tycka är roligt. Så jag köpte det, spelade lite, fattade typ ingenting, tyckte inte det var roligt och sen spelade jag inte med. Men sen så har jag så här sett lite om det nu. Jag tittade någon tutorial på hur man gör och då verkade det liksom roligt. Så nu har jag börjat spela det här igen. Alltså jag är helt fast. Tycker det är skitkul. Man kan inte bara sätta sig och spela det om man aldrig har spelat det innan, för alltså då vet man inte vad man ska göra eller någonting. Så här, nu när jag väl har kommit in i det och kollat på tutorial så vet jag inte vad jag ska göra, så är det faktiskt skitkul. Har jag har på mig en mössa för att jag hatar när håret luktar, alltså mat. Och så fort jag lagar mat här så sätter sig doften direkt i håret, så jag har börjat använda mössa så att jag ska slippa det. Men jag köpte ju såna här pizzakit på extra pris, 20 kronor. När de kostar det så brukar jag passa på. Jag har några räkor som jag tänkte att jag bara ska steka på innan jag lägger på dem. Lite chili flakes på. Jag ska göra en tvådelad pizza, så på denna sidan lägger jag lite mer ost. Och sen är jag lite snålare här på denna sidan, för jag ska ha mozzarella här. Sen så har jag lite så här pesto på bok, som jag klickar ut lite överallt på mozzarella sidan. Jag lägger ut räkorna på denna sidan. Och sen ovanpå räksidan, curry. Och så in i ugnen i 15 minuter. Ja, det är en tacosås. Nu har det blivit mörkt här hemma, så nu tänkte jag att jag ska visa er hur det blev med lamporna. Ni kan se redan här att det lyser väldigt starkt. Alltså det var väldigt bra sken i de här två. Ni ser här, allt är liksom helt rosa. Vi är jättenöjda. Ska du testa och byta? Ja. Testar du byta färg? Blir det blått? Blir det vanligt? Sen man undrar vad som händer. Orange typ. Gult. Rött. Och rosa. Nice. Very nice, yes. Very nice. Siri, kan du vänta tills jag har hällt upp sanden? Siri!
fullt med sand i hela pälsen. Det var länge sedan jag visade er min huvudvårdsrutin. Jag tror inte jag visat den jag har just nu. Så jag tänkte att jag skulle ta och visa den nu när jag ändå ska göra hela rutinen. Så ni ska få hoppa in här i mitt badrumsskåp. Så kör vi igång. Jag sätter alltid upp håret och så här tar undan det från ansiktet. Och sen så brukar jag alltid, alltså om jag har en tröja som är så här högt upp och inte särskilt urringad, så tar jag alltid av den. För jag försöker alltid vara väldigt noga med att inte bara göra hudvård liksom på ansiktet, utan även ner på halsen och liksom här på dekolletaget. På med det här lilla hårbandet. Just nu är min hudvårdsrutin alltså så enkel som det bara går typ. Och det har jag kört på ett tag nu i några månader. Just för att jag har ju ganska nyligen ändå fått reda på att jag hade rosacea. Eller har rosacea. Och det var någonstans i våras, så nu sen liksom typ maj eller något sånt, så har jag ju kört på så här receptbelagd kräm. Mest typ fokuserat på den, och sen utöver det bara använt väldigt mild och enkel hudvård. För att inte störa huden liksom. Men nu känner jag att jag lite kan gå vidare och liksom börja på allt annat som jag använt innan. Och jag har faktiskt beställt en del produkter som jag älskar och några produkter som jag vill testa. För jag är ett stort, stort, stort fan av asiatisk hudvård. Alltså det är så mycket bättre, och det, priset är så mycket bättre, kvaliteten är så mycket bättre. Min hud mår liksom bäst när jag använder det. Så jag har faktiskt beställt några favoriter och sen även, som jag sa, några nya saker att testa. Vi får se när det kommer hem, det brukar ta jättelång tid. Jag har börjat med lite retinol och sånt nu igen för några veckor sedan. Men min rutin är fortfarande väldigt simpel. Så jag börjar med en oljerengöring. Den här är från Aco. Det här är dock ingen favorit. Fungerar helt okej, men det är ingenting jag kommer köpa igen. Men den här använder jag först för att tvätta av smink, SPF och annan smuts från huden. För att tvätta bort allt det här så använder jag en sån här liten tyg. Trasa. Jag fuktar den med vatten och sen så börjar jag dra bort rengöringen så här. Och som jag har sagt innan när jag pratade om den här rengöringen från Aco, så är det här anledningen till att jag inte tycker om den. Jag vill kunna tvätta bort min oljerengöring bara vanligt med vatten, men den lämnar liksom en hinna kvar. Till min andra rengöring så använder jag CeraVe's Hydrating Cleanser. Den här är mer typ en krämkonsistens och är ingen produkt som blöddrar. Jag brukar först lägga ut den så här på huden bara. Sen så fuktar jag händerna lite. Och börjar rengöra lite lätt. Jag kommer länka alla produkterna som jag använder nere i beskrivningen. Jag använder en sån här liten handduk. Som jag endast använder till ansiktet. För att klappa bort det mesta av vätskan. Sen är det dags för en av mina absolut favoritprodukter någonsin. Claire's Toner. Den här är super återfuktande. Känns jätteskön på huden. Har aldrig någonsin irriterat mig. Och just den här är parfymfri, vilket passar mig jättebra. Just det som är så himla bra med den här är också att om huden är lite extra torr vid något tillfälle, så kan man liksom smörja in den så här, låta den sjunka in och sen så kan man ta ytterligare ett lager. Det gillar jag att göra, särskilt på morgonen innan jag ska använda smink, så att huden verkligen är återfuktad och fin. Och sen så här ner på halsen och sen även här framme. Efter det kör jag ett serum från Claire's Rich Moist Soothing Serum. Även den här fungerar jättebra för mig. Jag har använt den i flera år. Irriterar aldrig, återfuktar och känns jättebra. Jag har haft en liten paus från retinol i några månader, just för att jag använde den där receptbelagda krämen och kände att jag ville ta det lite lugnt med alla liksom så här aktiva ingredienser. Men typ för en månad sedan så började jag med retinolen igen. Jag använder den här från The Ordinary. Och den här tycker jag om väldigt mycket. Den känns väldigt härlig på huden. Den torkar inte direkt ut min hud. Och den har även ett väldigt bra pris.
Till sist så älskar jag ju att använda La Roche Posay's Cica Plus Balm. Jag bara applicerar över hela ansiktet. Men den här är typ nästan slut. Och det lilla jag har kvar vill jag spara till om jag skulle få liksom något utslag eller liknande. Eller om huden skulle vara extra känslig någon dag. Därför för tillfället så håller jag på att använda den här produkten från apoteket. Deras extra intensiv mjukgörande hudkräm med 20% glycerin. Det här är en väldigt tjock kräm. Efter jag duschat så använde jag den jag visade, eller den rosa versionen på hela kroppen. Den fungerar bra så här som en nattkräm, men det är inte 100% vad jag liksom så här letar efter. Jag saknar några av mina så här nattmaskor som jag tyckte om att använda för. Så det är några av dem jag har beställt. Så jag kan börja använda dem igen. För jag vaknar upp lite torr. Lite torrare än vad jag vill vara på morgonen. Alltså det är absolut ingenting fel på den här produkten. Det är bara att jag känner att jag vill ha någonting lite mer. Sen efter jag borstat tänderna och så lägger jag på ett lager med Aquaphor från Eucerin. Alltså det här är en produkt som jag har använt i, ja, 15 år typ. Jag älskar den här. Så bra på läpparna. Så bra typ lägga ett lager på hela ansiktet om man är extra torr. På torra händer, på nagelband. Alltså man kan använda den till allt. Jag älskar den produkten. Men jag har alltid den på läpparna. Och det är faktiskt allt för min hudvårdsrutin som jag gör på kvällen. Det är det här jag har gjort hur länge som helst nu. Det enda jag egentligen har lagt till på senaste månaden är retinolen. För att jag verkligen ville börja använda det igen. Jag började se min panna speciellt. Att jag började få mer rynkor än vad jag har haft innan. Och det enda som jag så här egentligen har ändrat är att jag inte har använt retinolen. Så jag kände att ja, men jag ville börja använda den igen. Jag lovar att visa er det jag har beställt när jag får hem det. Men det brukar ta typ så här en månad när man beställer på Stylevarna. Det är lite långsamt. Men så här ser det ut. Just nu har jag fått lite mycket finnar. Mer än vad jag brukar ha. Men jag ska snart ha mens. Och det händer alltid då. Ja, här har vi det. Nu ska jag bara kolla på lite TV fram tills jag somnar. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video här på min kanal. Hej då!